Tusen takk. Hjertelig velkommen tilbake til Tett på. Det med stolthet at vi i dag kan si velkommen til en av de største skikkelsene i svensk musikk. Jeg påstår det i hvert fall. Omen så vil jeg si tre ord. Han er politisk, han er poetisk, men han er aldri likegyldig. Mine damer og herrer, Mikael Wiehe. När du ser mig, när jag finns i dina ögon. När jag vet att jag finns till. När du hör mig, när jag finns i dina tankar. När jag kan vara den jag vill. Då flyger mitt hjärtas fågel. Då stiger den upp mot skyn. Då svävar den över markerna och högt över skogens bryn. När du ser mig, när jag finns i dina ögon. Då stiger mitt hjärtas fågel upp mot skyn. När du kommer, när du kommer mig till mötes. När jag är den som gör dig glad. När du rör mig, när jag är i dina händer. När jag är den som du vill ha. Då flyger mitt hjärtas fågel. Då stiger den upp mot skyn. Då svävar den över markerna och högt över skogens bryn. När du rör mig, när jag är i dina händer. Då stiger mitt hjärtas fågel upp mot skyn. Men när du blundar, när du stänger dina ögon. Och när jag inte kommer in. När du tystnar, när du vänder dig från mig. Och när jag inte längre. Då kurar mitt hjärtas fågel på tallens lägsta gren. Med svarta sorgsna ögon och själen tung som sten. Kom ihåg mig, kom ihåg och var mig nära. Och låt mig somna på din arm. Låt mig drömma mina drömmar. Och låt mig vakna i din famn. Då flyger mitt hjärtas fågel. Då stiger den upp mot skyn. Då svävar den över markerna och högt över skogens bryn. När jag får drömma min drömmar.
sommers fugl op mod skin. Du stiger mit hjertes fugl op mod skin. Velkommen til Kulturlandet Norge, Mikael Wie. Tak så mye, Tore Strømme. Det er en stor ære for mig at få være her i dag. Ja. Vet du hvorfor jeg kalder Norge for Kulturlandet? Det er vel for at jeg spiller her i kveld. Nej, du skjønner det. At det er fordi at vi nordmenn, alle som sitter her, vi er så glad i svenske artister. Ja, det... Har du lagt merke det? Hør! Så derfor har jeg ofte lurt på det. Hvorfor det her, er det så... Det har vi sikret vores pension. men når norske artister kommer til Sverige, så blir jeg nesten spyttet i. Men nu skal du høre. Ja, det er stockholmarnas fel. Va? Ja, det er det, ja. Ja, det er de her jævla stockholmarna. De isolerer sig. De tror at allting som sker i Stockholm. Jeg er ikke fra Stockholm. Nej. Jeg er fra Malmö. Det er också... Det är nästan lika kultiverat som Norge. Inte riktigt, men nästan. Nu har jag tre unga. Och jag vet att du är i hvert fall tre. Ja, jag har mer än du. Ja, har du mig? Ja, jag har fem. Amen. Ja, men jag är också äldre än du. I den nästa sången. Ja. Förändringen. Ja. Så snakker du litt om ungene, om framtiden for barna. Ja. Hva tror du om den? Du har fem som skal ut i verden. Jeg tror at det ligger i de äldres natur at bli lite mer pessimistiske med åren. Va? Og jeg tror at det ligger i unga människors natur at vara optimistiska och att ha framtiden för sig. Och jag tror det är samma från generation till generation. Mm. Föräldrarna står och säger, åh, det har blivit värre. Allt är förfärligt. Och så, och ungarna säger, nej för fan, det här ordnar vi. Ja. Och det, så ska det vara. Är det någon som känner sig igen? Men du ska ha med dig en god kamrat på Bosuki. Kamrat vill jag inte kalla det. Det är en av de musiker i världen som jag respekterar mest. Mm. Han är världens bästa Bosuki-spelare. Han är Mikis Theodorakis favorit Bosuki-spelare. Var finns han? I Norge naturligtvis. Alltså kulturlandet Norge. Det är långa, det är Lakis. Han är fint. Det hände mig något konstigt här om året. Det hände mig en alldeles vanlig dag. Det började som en missfärgning av håret. Jag kunde inte fatta vad det var. Jag greps av en sorts underlig förstämning. Det var någonting jag var tvungen att förstå. Det var som om det skett någon sorts förändring. Någonting jag inte alls förstod mig på. Det kändes som en smygande förlamning. Jag visste inte längre någonting alls. Det var någonting som förfallit till betalning. Hittade inte pengarna någonstans. Jag slutade att visa mig på gatan. Jag smög mig bara ut när det var kväll. Jag orkade inte träffa folk och prata. Jag ville bara vara för mig själv. Jag minns när hela livet låg framför mig.
Jag minns när jag tog hela världen i min famn. Jag minns när det var sommar hela året. Och ingenting var lika vackert som ditt namn. Jag minns när vi var vänner och kamrater. Jag minns när hela världen var vårt fosterland. Jag minns när livet var en språkande teater. Och när vi alla var en del av samma kamp. Mörker och förtvivlan. Vi är förblindade av ängslan och av sår. Vårt stolta broderskap har gått till sista vilan. Och varje hem har blivit sin egen lilla borg. Några blev betrodda män i staten. Och andra lever på att ständigt spela franskt. Och alla har vi blivit en del av apparaten. Och ingenting betyder längre någonting alls. Nu vet jag vad som hände här om året. Jag fattade till slut fast det var svårt. Vi är en del av något som redan är passerat. Och framtiden är inte längre vår. Jag ser på mina barn ibland på natten. Där ligger de med världen i sin famn. Jag hoppas de ska resa sig en morgon och göra det vi inte längre kan. Sikkert har forstått noe, så Mikael Wiehe kan det der med tekster. Det tør jeg å påstå. Og jeg vil også tro at mange som skriver tekster liksom lurer på hvor tar den det fra. Hvor er greien det her? Fordi at det er litt mer med dem enn kanskje enkelte andre svenske artister. Jeg har jo hørt sånn Digilo, Digilei, alle tittar på meg. Det, liksom, det blir noe annet. Takk. Det var ikke du som skrev den. Nei. Men noen blir også påvirket av tekster. Det er ingen tvil om det at noen får oss til å gråte, og noen får oss til å smile. Og så er det da noen tekster av Mikael Wiehe som har fått Bjørn Thorbjørnsen, som er prest i Ris menighet i Oslo, til å levere inn avskjedssøknaden. Ja. Det startet vel med at jeg hørte den som en duva. For første gang for 5 år siden. Og den setningen med at den som en gang har levet i frihet, vil ut i det frie igjen. Det startet det for meg. Men da var du en vellykka prest og leder. Og leder og sterkt og riktig troende og gift var jeg. Det jeg tror, ja, det som skjedde, den sangen traff et punkt inni meg, og satte i gang noe som jeg ikke visste da. Den traff et punkt som var fylt av en vanvittig lengsel etter noe som jeg ikke hadde. Og så begynte jeg å sette ord på det trykket. Måtte gå tilbake, og så jeg i livet mitt at ved veikryssene, der var jeg måtte velge, så var det ikke jeg som hadde valgt. Jeg hadde innfridd forventninger, levd opp til, men ikke gjort min egen valg. Så måtte jeg begynne å tråkke meg ut igjen. Og så jeg har søkt et punkt som ble truffet av den sangen for 5 år siden. Men hva var det du ville da? Hva var det du ville forandre? Jeg måtte ha frihet, ja. Min egen. Den hadde jeg mistet den på veien. Er du ikke frihet når du er prest, da? Jeg var ikke det.
Jeg presset meg inn i en rolle, fordi alle sa til meg at det passer du til. Du har evnen til å liksom snakke om dette her, og det må du bli. Ja vel, tenkte jeg. For jeg fikk, der fikk jeg responsen, ikke sant? Men hvordan var det med, ja, inni her da? Jeg mener, det her var vel ikke noe du bare sier, ok, så slutter jeg med det. Liksom, det må jo ha vært et veldig vanskelig valg, det her. Ja, det har tatt mange år da. Det begynte jo for 5 år siden, så jeg vet ikke om jeg skal kvele han eller gi han en klem, liksom. Men, her får du mest lyst til. Nå i dag har jeg lyst til å gi han en skikkelig god klem. Ja. Men jeg kan ikke gjøre det. Mener vi eller? Nå kan det jo være at det er mange som er sjokkert over å høre det du sier. Ja. Tror du på Gud fortsatt? Ja. Men ikke den guden som jeg har lært om på teologi. Men hva slags gud tror du på? Jeg tror på en gud som er inni oss. Ja, hvorfor tror du ikke på den guden du har lært om da? For han var for autoritær. Og så ble jeg styrt av sånn moral og samvittighet og skyld og... Men jeg trengte det da, tror jeg. Jeg trengte den autoriteten, liksom, for jeg var for usikker og kanskje for uselvstendig. Så jeg trengte det systemet, jeg trengte tryggheten innenfor, jeg trengte en Gud som liksom gikk opp for meg. Hva er det første jeg er når du går ut fra kirka? Da holder jeg kurs for norske bedrifter. Som en duva. Jag vågade ensam i natten i huset där människorna sov. Där ute var sommaren gången och luften var kylig och rå. En fågel flög in genom fönstret med vingarna röda av blod. Och jag tog den i kupade händer som en duva, som en duva. Och jag tog den i kupade händer och huttrade till där jag stod. Na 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 na. Den kom som en yoga om natten, en flykting från främmande land, som en som har räddat sig undan när alla de andra försvann. Den kom med en doft utav rosor som någon har trampat i tur. Och med ljus ifrån slocknade skär som en duva, som en duva. Med ljus ifrån slocknade stjärnor som någon har stampat i grus. Den som en gång har levat i frihet vill ut i det fria igen. Och den som en gång har blivit jagad på flykten kommer alltid att drömma sig hem. En fågel med stukade vingar har slagit sig ner i vårt hus med drömmarna röda av rosor
Och ögonen fyllda av ljus. Jag vårdar den ömt som ett minne av något som jag aldrig har sett. Och jag vet att min fågel ska flyga som en duva, som en duva. Och jag vet att min fågel ska flyga som en duva tillbaka igen. Ja, jag vet att min fågel ska flyga som en duva, som en duva. Ja, jag vet att min fågel ska flyga som en duva tillbaka igen. Na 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 na. Mikael, det må være et tungt ansvar å sitte med deg her, at du driver og tømmer norske kirke for prester. En bra sångtekst er alltid et samarbeide mellom tekstforfatteren og den som lytter til sangen. Der, i en bra tekst skjer det noe mellom sangteksten og den som hører på sangen. Alltså har jag bara halva ansvaret. men det är ju en del kvinnfolk, damer som har lyst til å komme hit ikväll. Fordi at trenger ikke å si hva det var, men de er bortimot blitt forelsket i deg på grund av dine tekster. Jaså. Ja, er du sånn? Jeg mener, det er jo veldig fine. Selvsagt er det. Nei, altså, det har faktisk skjedd meg et par ganger. At nettopp, som du ser, nå ble jeg spille gitar i stedet for jeg er nervøs. Så. Nei, men det har faktisk skjedd meg et par ganger at mennesker tror at jeg er som mine tekster er. Og det er jeg selvsagt ikke. Utan i teksterne koncentrerar jag det bästa hos mig, va? Allt som jag har tänkt ut och varit finurlig och tänkt fram och det vackraste och det sorgligaste. Så, ja, så texterna är en slags essens av så som jag syns att det ska vara. Inte en gång så som jag är, utan så som jag syns att jag måske skulle vara, eller kanske skulle vara. Du är väldigt glad i mat. Det visas ju inte på, inte sån jag menar, men du är väldigt glad i mat. Vad syns du om norsk mat? Ja, det må du inte spöra mig. Jag har nettopp spurt. Ja, vi tar 30 sekunder. Jag tycker så här att utanför Oslo, Trondheim, Bergen och Tromsø, som en jävla fin stad, som jag verkligen tycker om. Alltså. Ja, det var det med maten. Så är den norska maten en jävla katastrof. Men, vi brukar ju det här programmen och röpa en liten hemlighet om artisterna. En liten last eller något som kanske inte förväntat. Det existerar ju inte. Nej. Du er jo, ja, du oppfattes jo veldig varm og snill og human og ja, alt som hører til. Men så vet jeg at du har en stor lidenskap. Tyreffekting. Det er min gamle venn. Nej, det är det inte. Ja, där var det var jävligt bra. Fan, vad fint han satt den där alltså. Jag vet inte vem det är. Nej, men du älskar tyrefäktning. Det var inte så mycket publikum här. Titta så ung han är. Aj, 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 aj. Oj, oj, oj. Ja. Den här gode mannen,
han har sitt mye mer dyreffekting enn en gjennomsnittlig spanjol. Du må forklare, hva er det som er så fascinerende som er forferdelige greiene? Det började med at jeg leste Hemingway. Det er hans skyld egentlig. Så tog jag till Spanien för att se tjurfäktning och det första jag såg var El Cordobés. Det var 1967. El Cordobés var den mest berömda tjurfäktaren. Han var tjurfäktningens John Lennon. Just. Och jag kom in och tänkte, det är bäst jag sätter mig längst upp om det blir mycket blod. Och så, jag vet inte om jag vågar titta, så jag satte mig längst upp. Och det första som hände var att, El Cordobés gick in, gick ner på knä, så öppnade de portarna, så sprang tjuren in. Cordobés stod på knä och tjuren tog honom direkt puff, upp i luften så här. Och jag satt så här. Så tänkte jag, jag må ju se vad det sker sen baket då. Tog jag bort det hela ögat. Ja. Jag vet, vi har ju funnit ut den här lidenskapen han har. Derfor har vi fått en gave til deg. Den har vi importert fra Spania. Du nevnte den store El Cordobés. Ja, den eldre, første. Din første idol. Ja. Det her er El Cordobés greatest hits. Ja. Her er det minst 1000 nedslakting av okser. Vær så god. Takk skal du ha. Takk. Og til gjengjeld så skal du spille kanskje din mest kjente låt til oss, Titanic. Det började som en skåkning på nedre däck. Det fyllde oss väl mer med häpnaden, med skräck. Vi förstod inte riktigt orsaken till att fartyget sprung i ett läck. Man hade sagt oss att detta var världens modernaste osänkbara skepp. Du tog fotot av barnen, dina smycken och din hatt. Jag tog en tröja, jag tänkte att havet är säkert kallt. När vi steg ut ur vår hytt och såg hur vattnet börjat strömma in, såg jag en tår, eller var det kanske en droppe vatten på din kind. Vi följde pilar som angav räddningsbåtens plats. Det var på översta däck, fast egentligen var första klass. Vi var rätt många, men alla tog det ganska lugnt. Det var väl bara en herre från tredje klass som trängde sig lite dumt. Vi träffade en man som vi hälsat på förut. Han presenterade oss för sin dotter och sin fru. När vi kom upp på däck
så kaptenen att livbåten inte gick att få i sjön. Det var visst kedjorna till någon hissanordning som någon hade glömt. Vi gick till baren och fick ett gratis glas champagne. Och vi skålade för imperiet och för varann. Nu börjar skeppet att funka snabbare och dess lutning var ganska stor. Många hoppade i vattnet men vi beslöt att stanna kvar ombord. Sen lämna råttorna skeppet för att söka sig mot land. Men vi stod kvar där på däcket och höll varann i hand. Vi tänkte havet är allt för stort och kallt och vilt. Och i de båtar som satt i sjön fanns inte plats för en enda till. Sen spelade fartygsorkestern närmare Gud till dig. Det kändes lite fånigt men ändå rätt typiskt för just vår tid. Vi har förlorat den allra sista gnottan hopp. Vi går till botten där vi står, men flaggan den går i topp. Ja, det var Titanic. Det var den første låten jeg hørte. Det var da jeg oppdaget Mikael Wiehe, men vi trenger ikke å snakke noe om det. Men jeg har bare tenkt, fra tyrefekting til internasjonal solidaritet og bry seg om andre. Hvorfor er det så viktig? Det henger sammen, faktisk. Derfor at når jeg var i Spania mye, så lærte jeg meg spansk, og det vekte mitt interesse for Latinamerika. Så hørte jeg Paul Simon sjunge El Condor Pasa, og sen så började jag intressera mig för latinamerikansk musik, och sen blev det Chile, och sen blev det Kuba, och sen blev det Nicaragua, och allting hänger samman på möten som man inte kan rena ut från starten, utan det bara blir så. I tillägg till Latinamerika så har du engagerat dig starkt för Sydafrika, apartheid, ANC. Varför det? Det blev så den gången, jag menar, redan när jag var liten, va? Så tyckte man att apartheidsystemet var en skamplätt på jordens överflöde. Det du har gjort för ANC, det har blivit lagt märke till. Och vi har en gäst här idag. Ta gott emot, som det heter, Mazwi Rijani från Sydafrika och ANC. Mazwi! Hjelper det at du får støtte utenfra, Mazwi? Jeg kan forklare det på den måten, at solidaritet, det er ikke bare noe man snakker om. Solidaritet, det er noe som man gjør. Og det er det jeg forstod med den mannen som stod på venstre siden av meg. Det han har gjort for ANC, for Sydafrika. Er det meg? Nei, du. Jeg er fryktet for det. Nei, men jeg har tenkt at Mikael kunne ta med seg dette her til Sverige. Og som takk for det han har gjort for meg og mitt folk. Takk skal du ha.
Nadja, hvem har tatt dine venter? Nadja, hva har hendt med din sko? Med den fling hun har fallet, med den skugg hun har vekset, er det noen ting som dropper, som er klibbet som blod? Nadja, har du redan lekt färdigt? Nadja, är det roliga slut? Fick du inte vara med mig i den nya Europa? Og hva er det som rinner fra din trosige blus? Nadja, hvem har tatt dine sommer? Hvem har tatt dine vårer? Hvem har stulit din tid? Nadja, hvem behøver dine drømmer? Hvem begravde din lengten? Hvem har taget ditt liv? De som styr og bestemmer, de som sier de vet. Nadja, hvor er alle de starke, alle de som regjerer? Vil de ingenting se? Nadja, det er ingen som svarer. Nadja, det er ingen som hører. Med en fling hun har fallet i den nye Europa, finns en blodfläck som växer medan drömmarna dör. Tett på så har vi med en duett. Og det skulle jo bare mangle om vi ikke skulle skaffe deg en duettant, skulle jeg nesten til å si. Ja, takk. En dame.
Jeg vet ikke, jeg vet du har sunget sammen med en kar som av og til turnerer i Norge, men... Men han er gått i 1000 stykker. Mine damer og herrer, Mildrid Arntzen. Mildrid, du kommer fra Vik i Helgeland, stemmer ikke det? Ja, det stemmer. Det er nærhet av Brønnøysund. Ja, det er ikke så langt unna det. Nei. Hva driver du på med ellers du da, når du ikke sønger med Mikael Vie? Nei, litt forskjellig. Jeg jobber jo og går litt skole da. Mm. Mikael Vie, Mildrid Arntzen, det finnes en verd. En, to, tre, fyr. Det finnes et land som ingen vet. Det finnes et hav som ingen ser. Långt under staden finnes en strand med snäckor og med sand som väntar våra steg. En längtan utan gräns, en port som aldrig slår igen. Längs den där morgondagen föds är himlen ändå röd som hoppet när det tänds. Det finns en värld och vi ska finna den. Där vi kan leva våra liv. Och vi ska söka den och finna den. Den ska bli din och min. Det finns en resa utan slut, ett liv som börjar var minut. Någonstans i fjärran finns en stad där sorgorna blir av och drömmarna slår ut. Det finns en sång som alla hör, en sång som lockar och förför. Djupt i vårt inre finns en ton, en saknad utan ord som aldrig någonsin dör. Det finns en värld och vi ska vinna den. Där vi kan leva våra liv. Och vi ska söka den och finna den. Den ska bli din och da Mikael Vie trodde det var slutt på damene, så det er faktisk nå det begynner. Nå har du sunget med en dame. Vi har en dame til som står i kulissene her. Silje Nordnes Paulsen. Jippie!
Har du noe med gave? Gave til meg, du nå, forhåpentligvis. Nei. Å, nei. Til han? Ja. Akkurat. Ja, du må være veldig forsiktig med den, da. Jeg skal være veldig forsiktig med det. Ja, men vi ser. Men fantastisk fin. Takk skal du ha. Så fantastisk vakkert det er. Gi meg en liten klem også, så blir jeg en lykkelig mann. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Ok, Silje, du skrev til oss og sa at du ville ha syng med Mikael Wiehe. Og da fortalte du meg at det var pappaen din. Han var veldig glad i Mikael Wiehe. Det er han som har påvirket deg. Ja, egentlig. Hvordan gjør han det da? Hvordan gjør han det? Nei, han spiller jo nesten hver dag da. Akkurat. Hva sier mamma da? Nei, hun har gitt han høretelefoner til jul. Men det er heldig å ha deg, Silje. Kvinnerne er ikke så glad i meg, altså. Det er det jeg sier, altså. Men en du, da? Jeg? Ja. Hvorfor er du så glad i en? Han er på en måte trygg, og så er han snill. Har du snakket med en før? Nei. Og? Ja, og... Så er han ganske grei. Ja. Du har snakket med den før. Sen fortsatte jeg på kroger og skjapp, og overalt der jeg kunne komme på. Og jeg søkte den gyllene ringen i hverenda juvelerers bord. Og sen gikk jeg ut på skredets høgarna bland lov og sol og skrot. Na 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 na. Och jag vandrade långt och länge överallt där människor bor. Och fast de flesta väl har sina marker, så var det inget som såg ut som en. Na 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 na.
och de fattiga i Calcutta som inte har någon mat. De samlar kulskit och silar den för att se om det finns några osmälta risgryn kvar. Och så måste också den som vill finna och inte söker för sökandets skull vara redo att leta överallt och inte vara fördomsfull. Na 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 på ett ungkarshotell i en främmande, skrämmande stad. Och bland lumpor och lort och ibland trasor och stank ligger mänskliga spillror och råd. Och bland dessa krokiga kroppar ska jag söka en ros och en ring. För kanske just en ibland spillrorna här ska visa sig våran prins. Na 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 na. Ja, det var Silje fra Slemmestad, 11 år. Det blir faktisk den siste gjesten her i dag, forresten ikke helt siste. Fordi, som de hørte, han klaget på maten, den norske maten, så vi har... Jeg kastet meg på telefon, ringt til en av byens restauranter og bestilt mat her. Du må få en annen enn kjøttkake og sånne da. Kom igjen. Abdul Basit. Ja, vær så god. Ja, Mikael. Abdul, nå har du hørt hva han sa. Så når man synger om de fattige i Calcutta, så kommer det inn. Jeg har hørt alt det han sa. Jeg har hørt at prestene har sluttet å være prest etter de har hørt sangene han sa. Damene har sluttet å være dame. Gutter har sluttet å høre alt det der. Men jeg har ikke sluttet å være kokk, selv om jeg elsker han sa. Det er Kina-kålen. Kjør ut maten, han får den etterpå. Ja, vi nærmer oss som sagt slutten. En låt igjen, og jeg minner på at neste gang vi er på lufta med tett på, så er det Claudia Scott som gjest. Men før vi avslutter, jeg har bedt deg om å ta Fågel Fenix, så vil jeg si til deg, herr Mikael Via, at det her har vært en utrolig koselig kveld. En opplevelse for meg. Tusen takk for at du kom. Like møte. Takk. Som gick i kvås, stolt som dagen.
dagen när den föds. Flyg min vackra fågel, flyg mot himmelen, flyg mot rymd och flyg mot ljus. Svinga dig mot solen, styr mot stjärnorna, flyg dit drömmarna slår ut. Min vackra fågel, flyg över stadens torn och tinna, över land och över by. Res dig ur askan av det som var förbränt, stig ur dimma, stig ur rök. Höj dig ur gruset av det som gick i kross, stolt som dagen när den föddes. Flyg min vackra fågel, flyg mot himmelen, flyg mot rymd och flyg mot ljus. Svinga dig mot solen, styr mot stjärnorna, flyg dit drömmarna slår ut. Flyg dit drömmarna slår ut.